Hur kan du sprida värme och ljus i världen? När man hugger ved så får man inte bara utlopp för sina aggressioner och någonting att stoppa i kaminen. Man kan också få en snabb kurs i den skolverksamhet som den helige ande bedriver här på jorden. 1500-tals karmeliten Johannes av Korset, han säger att Gud vill förvandla oss till brinnande vedträn som kan sprida värme och ljus. Men ibland kan det vara svårt att få eld i kaminen. Veden är blöt och sur och det vill inte riktigt ta sig. Och så kan det också vara i våra liv. Ibland krävs det lite arbete innan elden tar sig. Och när det gäller oss människor så är det helig ande som måste få göra det jobbet. För vi är inte självantändande. Den här veckan ska jag låta Gud ge mig lite andlig återhämtning genom att jag i bönen ska bära fram någonting som är blött och surt till Gud. Och jag ska be Gud att hugga bort det. Jag ska vara konkret så att både Gud och jag ser vilken utväxt det är som yxan kan behöva träffa. Och jag ska också bära fram mitt knastertorra fnöske till Gud. Jag ska välja någon uttorkad förhoppning som jag har. Och så ska jag be Gud att göra någonting brinnande av den. Något som kan sprida värme och ljus. Om du vill kan du också be om andens eld den här veckan.